Allihopa, Joel här, nu är jag utanför tältet. Ja. Så nu håller de på att packa mina tält. Ja, nu ska jag titta. Så ser det ut. Ja. Så ser det ut. Så nu är hörn 17 slut. Titta. Så ser det ut. Titta. Wow, vad säger man? Ja. Så nu är hörn 17 slut och nu siktar vi in oss på hörn 18. Så, ja. Så nästa år kommer hörnekonferensen vara den 7 till 15 juli 2018, vecka 28. Så hoppas vi ses då. Ja, så ser vi. Ja, så här har katten varit och där har estraden varit där, ser ni där? Så ser vi oss. Så vi ses den 7 till 15 juli nästa år, 2018. Så nu ska vi sikta in oss på 118. Hej då!